man tydligen se ut hur som helst. Jag vet inte, är det en jävel satt eller? Ja, det är en modyrkare, ja. Ja, hon har fel färg, hon är lite tjänare. Hon är slav, tror jag. Så har hon fött två stycken små slavar till. Och någon är hennes kille som går där. Ja, han fick ingen jävelsatt inte. Det är någon som bestämmer i det där förhållandet.